Christer Sjögren om förändringen i relationen med dottern, stjärnans nya ord, har ju blivit. Christer Sjögren är en av våra mest folkkära dansbandsstjärnor och han har minst sagt skördat stora framgångar genom åren. Men bakom rampljuset är han också en kärleksfull pappa, farfar och make. Nu berättar han om förändringen i relationen till familjen. Det är få dansbandsstjärnor som blivit lika uppskattade och hyllade som Christer Sjögren. Tillsammans med bandet Vikingarna har han sålt över 12 miljoner skivor genom åren, stått på stora scener, släppt mängder av musik och fångat många hjärtan på vägen. De utgör ett av Nordens mest framgångsrika band, och att Christer Sjögren är älskad av sina fans råder det inga tvivel om. Christer Sjögren och yngre fansen. Tidigare har hon berättat för Nöjeslivet hur roligt det är att nya generationer fortsätter upptäcka bandets musiken idag. Det är ju kul, det är verkligen roligt. Det här att vi överhuvudtaget, när vi hållit på så länge, att yngre personer kan komma fram till mig och säga tjena, vad kul att ni spelar ikväll. Då tänker jag, eftersom att åldersskillnaden ändå är på flera decennier, vet du vem jag är? Då kan de svara saker som, ja men jag har växt upp med dig, mamma och pappa hade alla skivor och sådär. Då känns det väldigt varmt och gött i bröstet på något sätt, har Christer Sjögren sagt. Väljer lite vad han vill göra. Christer Sjögren är fortfarande aktiv musiker mellan varven och till fansens stora glädje fortsätter han stå på scenen då och då, trots att han hunnit fylla 73 år. Han har dock tagit ett litet steg tillbaka, och Vikingarnas saxofonist Martin Lindqvist har förklarat för Hänt att stjärnan endast tar sig an sådana uppdrag som han verkligen känner för. Han är inte ute och sjunger så mycket nu för tiden. Som han säger, jag är pensionerad nu så jag tar det lite lugnt och tar de spelningar som jag tycker känns kul. Så han väljer lite vad han vill göra så där. Han åker inte ut på så mycket saker. Han är rätt aktiv i perioder så han är ute och sjunger ibland. Han gör lite jobb med storband ibland och våra jobb med Vikingarna då när de blir av, säger Martin till Hänt och bekräftat att allt är som det ska med Christer och att han mår bra. Stora förändringen i relationen med familjen. Men att dra sig tillbaka en del har också gjort att Christer numera har mer tid till att umgås med hustrun Birgitta, dottern Charlotta och barnbarnen Nora och Nelly. En förändring som man är väldigt glad över. Jag umgås mycket med familjen på ett sätt jag inte haft så mycket tid för tidigare. Min dotter Charlotta bor numera nära oss på Hammarö och mina barnbarn har ju blivit stora, säger han till Hämt Rävligt. Barnbarn brukar ibland kallas för livets efterrätt, och vad gäller Christer så tycker han att det är fantastiskt att vara morfar. Det är väldigt mysigt och fantastiskt att få umgås med barnbarnen. Vi ses så ofta som möjligt och jag är glad så länge de vill träffa oss, har han sagt till Allas.